Varför ville du bli konstnär? Det var nog redan från början när jag gick i skolan så var jag ganska, tyckte jag att det var roligt att hålla på med att måla och teckna och bilden och sådär. Och så var jag lite bra på det och sen så fortsatte jag. Från början visste jag nog inte att jag skulle bli konstnär. Jag tänkte att jag kanske skulle bli bildlärare, men jag tror inte jag ens visste vad konstnär var när jag var liten. Men sen så kom jag in på en skola, på en konstskola. Och sen fortsatte jag. Vad ville du när du var i vår ålder? Ja, när jag var i eran ålder så tror jag att jag ville bli hårfrisörska eller bildlärare kanske. När kom du på att du ville bli konstnär? Ja, det var nog där efter gymnasiet när jag började på den här konstskolan som jag riktigt förstod att man faktiskt kunde vara konstnär när man var stor. Att det var ett yrke sådär som man kunde vara. Så kanske när jag var 17-18 någonting. Vilken är din favoritskulptur av dem du har gjort själv? Oj, det är alltid den senaste skulpturen. Den som jag har gjort sist tycker jag alltid är bäst. För att den är roligast, för att den är ny tror jag. Vad tänker du på när du gör dina skulpturer? Det där är ju lite svårt, men oftast så handlar det om hur jag tycker någonting känns, eller hur jag känner mig faktiskt. Så det är inte alltid att det föreställer någonting som man vet vad det är, utan jag tror att det är någon sorts känsla jag vill förmedla på något sätt. Vilket är ditt favoritdjur? Har du gjort det som skulptur, om inte kan du? Jag har ju gjort ett djur som finns ute på stan, som heter odjuret. Och det är inget speciellt djur. Det kanske mest ser ut som en björn eller en hund. Men jag ville inte att det skulle vara exakt rätt och riktigt, utan jag har blandat lite grann sådär. Så den har faktiskt människoöron och människofingrar. Och kanske björn eller hundhuvud och lite så. Det skulle vara mer som att det var ett djur, men inget bestämt djur så. Var hittar du din inspiration? Hur kommer du på dina idéer? Jag tror att det är en sån där sak. Dels så lär man sig att tänka i bilder om man har jobbat med det länge. Så då kan jag liksom, om det är någonting jag tycker och tänker och vill berätta, så ser jag sakerna i huvudet inuti på något sätt. Och så tror jag man kan lära sig efter ett tag. Och fånga de där idéerna och överföra dem till en bild eller till en skulptur. Hur lång tid tar det för dig att komma på en skulpturidé? Det är nog kanske mer sådär att jag kommer på dem hela tiden och sen så får man välja vilken. Oftast så brukar jag rita lite grann först. Att jag ritar på papper och tecknar olika saker och testar lite snabbt sådär bara. Och ibland gör jag också väldigt små modeller, att jag provar hur det ska se ut innan jag gör den som är stor, så att jag vet hur det ska se ut på förvis. Hur kan du veta så direkt hur du ska göra dina skulpturer? Jättesvår fråga, men det är nog det där att jag har lärt mig faktiskt. Och jag har lärt mig hur jag vill att de ska se ut. Och sen så ibland så blir det ju, händer det ju saker när man jobbar också, så att det utvecklas till någonting lite annorlunda. Och det tycker jag att det ska få göra också. Jobbar du själv eller tillsammans med någon? Vi har en ateljé som vi delar. Vi är 5 stycken som delar på ateljén. Men vi är inte alltid där allihop samtidigt. Och mina egna saker, de gör jag ju själv. Fast det är väldigt trevligt att arbetskamrater. Så kan man fika lite grann och prata lite grann också, ibland. Varför gör du abstrakt konst? Tycker nog att det är mer spännande. För jag tycker också att det är roligt att man själv kan få tänka vad man tycker att det är. Jag tycker inte alltid att det är
jätteviktigt att alla ser precis det jag har tänkt. Men jag tror att det är roligt för andra att kunna tänka själv vad det skulle kunna vara. Och utifrån sina egna erfarenheter titta på skulpturen och tycka att ja, men det kanske är en sån här. Och så tycker någon annan att det är någonting annat. Men bara man tycker någonting tycker jag är det bra. Vi avslutar med några favoritfrågor. Mm. Vilken är din favoritillustratör? Då tror jag att jag får välja Sean Tan. Vad är din favoritfärg? Grön. Vad är din favoritmat? Mat. Det var svårast. Vad ska vi ta? Grönsaker tycker jag är gott. Tack för intervjun. Tack ska ni ha. Ooh.